välkomna till julveckan. Och det är tisdag idag. Vi har precis klätt granen här som... Ni kan se, kolla vad fin den är. Köpte trådlösa ljus faktiskt. Så det är väldigt mysigt att slippa krångla med sladdar. Men det blir väldigt mysigt här hemma i alla fall. Nu är det dags att gå och lägga sig. Jag ska upp och träna vid... Lämna huset 7:30 typ någon bitti. Det ska göras som vanligt. Så åka 2 timmar lugnt. Skate i tanken. Vi gör så att jag säger... Välkommen in i julveckan. Inleder med en god jul. Och så... Rullar vi på helt enkelt. Så, det är torsdag kväll. 23 december och imorgon är det julafton. Jag har dratt av ett väldigt effektivt och snabbt pass på gymmet här. Nu ska jag hem. Förbereda mina och Saras skidor inför julafton imorgon. Och sen ska jag fixa klart det sista med ljudbestyren. I och med det så vill jag önska alla en god jul. Kanske lite konstigt att säga det, men i och med att det här kommer ut efter julafton. Men så får det vara nu. God jul och gott nytt år i alla fall, kan jag säga. Så gör vi så här att vi hoppar över till julafton och annat skoj. Julvåffra på det då. Efter en oväntad snötur faktiskt. Det blev... jag hade sagt molnigt, men inte snö. Men det tog oss runt i alla fall. Jag tror inte. Det där var klart än, tycker jag. Ja, det är för det blir. Våffla, kaffe och dryck i Vålådalen är en kanonstart för julen. Ja, det ska jag faktiskt göra. Första gången på ett tag. Så, juldagens eftermiddag, även om det är bäckmörkt ute. Så är det toppen på eftermiddag, klockan är väl 45 kanske, något sånt. Och det är dags för de traditionstyngda juldagsintervallerna. Jag kommer att köra precis som jag brukar göra. Om än på rullskidor. Tjena! Istället för på rullskidor som jag brukar göra så här år. Men, vi kör 6,3 minuter
för annan trall, för annan sak. Ses mål. Så, måndag förmiddag. Jag är sent till jobbet. Jag skulle varit där nu egentligen, men jag är på väg ner till duschen. Av en enkla anledning att jag underskattar längden på torrelsen, hur långt det tar att åka runt. Men ja, det får gå. Det var det. Det är nog ingen större fara, så det går bra. Men jag tänkte i alla fall ta vid efter jullovsintervallen här i lördags. Att vi tog slut där, så jag kunde inte göra det där och då. Men känslan har varit ungefär som resten av den här fartveckan. Där jag känt mig rapp. Med pulsen och har kanske gett en respons som hade velat, för att vara riktigt klockrent nöjd. Först har jag inte tänka på allt så mycket, men så är det. Färgduschad. Vad var det någonstans? Nej, men ingen vidare direkt svar på hjärtslagen här i veckan. Men som sagt, det har faktiskt känts bra, så jag är nöjd med veckan. Nu den här veckan ska jag ta lite lugnare, så faktiskt ner till Göteborg här. Framåt över nyår. Några dagar. Det ska bli kul. Laddar om för Sverige Cup i Falun. Som alltså blir första vecka 1 blir va? Ja, vecka 1. Så vi tar för det nu. Tack för mig. Så hörs vi nästa vecka. Tja.